Från försvarspengar till andra pengar, nämligen Sven Lundegårds pengar från Stockholm. Välkommen. Välkommen. Tackar. Som är pilot, va? Eller ja, har varit? Ja, ja, i flygvapnet. I flygvapnet också, nästan, ja. Och vad säger du om samövningar med Finland och kanske USA och sådär då? Ja, det låter intressant faktiskt, det gör det. Ja. Jag tror att det behövs att man samordnar med andra länder här. Jag tror det är en bra idé faktiskt. Intressant. Sven, du kommer bli minst 1,2 miljoner rikare idag. Ja, trevligt. Ja. Mycket trevligt. Hur börjar du? Vilken ända? Jag börjar med år. Det tycker jag du är rätt i. Ja. Kör igång. Kör nog på magkänsla här. Får vi se. Den tar jag och så vinklar upp den där. Bra. Så. Håller jag mina tummar? Ja, det blir bra det. 25, 10 och 15. Då på 10. På 20. En fast, snabb hand så får vi se hur rik det här går. Ska vi se. 15. Kom igen. Nu. Ja, det är ingen 10 i alla fall. Det är ingen 10. Oj, oj, oj! 25. Jäklar. Vad säger du? Tackar. Du får svära hur mycket du vill. Ja, det var kul. Med 25 år så blir det minst 3 miljoner. Trevligt. Det kan bli bra mycket mer än så. Ja. Ja, jag står här med mycket spännande gäst. Sven Lundegård, före detta pilot. Lyssnade på ÖB tidigare. Ja, här flyger fortfarande. Men i SAS nu för tiden. Du gör det, ja. Men du, snart kanske du inte behöver flyga. Du flyger av glädje i alla fall om en stund här. För att 25 år vet vi att du har pengar. Ja, får tack. Vi se hur mycket det blir. Det blir minst 3 miljoner kan vi säga. Mm. Kör igång. Jag kan inte vänta längre. Nej, inte jag heller. Ta den där och får vi se. Ja. På alla hjärtans dag och allting. Ja, menar jag. Sven Lundegård från Stockholm. 25 år vet jag att du har pengar. Helppanelen, de tar ju 30% här, vet du, som står här efter. Ja, det är ju det. Ja, så det vill ju till att du smäller till med en rätt och sömmer här. Ja, man får något själv. Ja. Ska vi se. 2 på 30, 2 på 15. Ja. Det här är ju så spännande så att... Ja. Jag vågar knappt kolla. Åh! 15. 15 000 i 15 år. I min värld blir det 4,5 miljoner. Jo, jag tackar, ja. I min fusklappsvärld. Ja, det var fusklapp. Ja. Underbart. Tack. Stort grattis. Ja, tack. Ja, är något du tänker på sådär, så det där måste jag bara göra direkt. Nej, jag ska ju dela med mig till mina söner. Ja. Vi delar en tredjedel var. Så ja. Att, sen blir det trevligt tillskott till pension. Jag går i pension om ett år. Så att... Ja. Det kommer du flyga högt på, det lovar jag. Absolut. Ja. Ha det bra. Ja, fortsätt trevlig helg. Tack. Detsamma.